Den här filmen handlar om kroppen, om olika kroppsdelar. Här ser du en framsida av en kropp och en baksida av en kropp. Nu ska vi prata om de olika kroppsdelarna. Vi börjar med huvud. Arm. Ett ben. En hand. En mage. En rygg. Och en rumpa. Till sist en fot. Nu ska vi titta lite mer. Här har vi en hals. Och en nacke. Nu ska vi titta på överkroppen. Här har vi en axel. En armbåge, en arm och en hand, ett finger, ett bröst, en mage, en rygg. Och en hals och en nacke. Nu tittar vi på underkroppen istället. Vi har ett ben. Ett lår. Ett knä. En fot. Och så har vi en tå. Nu ska vi titta på hela kroppen. Det var många kroppsdelar. Nu kollar vi på handen istället. Vi har en hand, ett finger. Och här är en handflata. Ska vi titta på de olika namnen för fingrarna. Till exempel en tumme. Ett pekfinger. Ett långfinger. Ett ringfinger. Och ett lillfinger. Tack så mycket!